Jag är en igelkott. Men jag är inte som andra igelkottar. Jag rider runt på robot och slåss mot monster i havet. Det är mitt jobb att skydda mina vänner och min familj från dessa monster. Min robot är min bästa vän. Den är stark och tålig, precis som jag. Tillsammans kan vi ta oss an vilket monster som helst. Jag kämpar mot jättebräckfiskar, hajar och sjödjur. Ingenting kan stoppa oss. Men det är inte alltid lätt. Ibland blir jag trött och då vill jag ge upp. Men då tänker jag på mina vänner och min familj. Jag tänker på allt jag har att förlora om jag ger upp. Så jag kämpar vidare. Jag vet att jag inte är den enda som kämpar mot monster i havet. Det finns andra som mig som rider runt på robotar och slåss mot monster. Vi är en del av en större gemenskap. Och vi kämpar alla för samma sak. Att skydda våra vänner och vår familj. Så om du någonsin ser en igelkott som rider runt på en robot och slåss mot monster i havet, vet du nu vad det handlar om. Det handlar om mod, styrka och beslutsamhet. Det handlar om att kämpa för det man tror på och aldrig ge upp. Jag är en igelkott. Jag är en igelkott. Jag är en äkta jävla igelkott.